2532. År 2018 hade Pakistan 168 miljoner invånare. Tillväxten antas vara 1,8% per år. Sälj upp en formell förberäkning av Pakistans folkmängd. Då har vi i, eller lika med. Som ni ser nu, är att det måste vara exponentiellt därför att det är i procentform. Så har vi 168 från början. Jag använder den här. C multiplicerar med A upphöjt till X. Så 168 från början, ursprungsvärde multiplicerar med förändringsfaktor. Den skulle öka tillväxten, betyder ökning. En 1,8% är samma sak som 0,18. Så 1,018 upphöjt till x. Där är vi klart med a. B. Vilken folkmängd ger formeln för år 2015? Alltså från 8 till 15, vad blir det då? Sju år. Så har vi sju år. Så har jag 168 multiplicerar med okay. 1,018 upphöjt till 7 är lika med... 15. Här har vi 168 multiplicerar med 1,018 upphöjt till 7 så har vi 190 miljoner, cirka 190 miljoner. Komma tre om man säger, om ni vill skriva så, komma tre. Men skriver 190 miljoner. Se. Undersök grafisk, och kanske jag kan skriva på här då. Så att vi kan undersöka grafisk. Se. Undersök grafiskt vilket år folkmängden kommer att gå till 200 miljoner. Ska vi titta på det? Ja. Här är min miniräknare. Skulle vi titta grafiskt, så meny, graf så har vi 168 multiplicerat med orton upphöjt till x. Det är vår funktion. Jag skulle dra. Ni ser inte den, så zoom. Auto, F5. Så jag skulle se ut. Eh, zoom igen. Eh, out, så det blir mindre. Och Det är lättare att följa då. Vad vill de veta? När det blir 200 miljoner, vi ska titta vilket år är det Så vi vet att Vi vet att. Uh, 200 miljoner är i, alltså från i, ny, ny, ny värde. Nytt värde, Nytt värde menar jag. Så har vi uh, Vad jag Så ska G-sol som ni ser där och sen tar jag bilen, F6 och sen jag skulle jag räkna x, x kall Jag har y som är 200. Så det skulle ta 10 år, 9,77. x är cirka, x är lika med, vad har vi sett där? Vi har sett att det ska 9,77. Det funkar inte riktigt. Det vill säga, om vi har 2008 plus 10, det måste vara cirka 2018. Nästan. Nästan 2018 då.